Let's honor the Lord tonight. Låt oss ära Herren ikväll. Amen. Well, we just love to teach you a new song. Skulle vilja lära er en ny sång. So I kind of think the best way to learn a new song is pretend like you've always been singing it. Så jag tror att det bästa sättet att lära sig en ny sång är att låtsas som man alltid har sjungit den. So just do these ones. Så bara gör så här. Just watch the lyrics with one eye. Så titta på texten med ett öga medan du står med lyfta händer. And come on, let's just lay hold of God tonight. Amen. Men låt oss bara få tag på Gud ikväll. Thank you.
church. Let's worship the Lord tonight. Together, let's honor the Lord tonight.